Välkomna till Ystad Camping. Vi kom hit igår kväll och vi var jättetrötta, så vi bara satte upp tältet, var lite allmänt arga, svor, sen åt vi pizza och sen kollade vi Liverpool som vann och sen gick vi typ och la oss. Men nu är en ny dag, det är jättevarmt idag, så vi ska börja dagen med att gå ner till stranden och bada lite innan vi sen åker in till Ystad och upptäcker staden. Kommit in till centrala Ystad där vi ska vandra omkring lite, vi ska köpa lite mat och jag tror några ska shoppa lite också. Du ska väl shoppa? Jag ska shoppa, jag har inga kläder. Jag måste köpa och handla kläder. Nu har vi spenderat de senaste typ 2 timmarna och stort sett omkring alla de mysiga gränderna här i Ystad. Och nu börjar vi bli skithungriga, eller jag är så ung så egentligen är jag skitförbannad. Men jag bara lägger på liksom en mask nu när vi spelar in. Så vi har kommit ner till hamnen och till Ystads fiskrökeri där vi ska köpa röklax och rökta räkor och så och äta. Vi ska äta så mycket här nu. Så att nu vill jag gå ut i bilen, för som sagt, egentligen är jag så hungrig så att jag är förbannad. Och det är inte så att jag inte sitter här och svettas sönder för en bastubilen, för vi får hålla på att ta om hela tiden, för jag är för hungrig för att prata. Kan vi sluta spela in nu? Tack! Jummy. Nu är jag lite nöjdare. Jag ska bara äta det med. Okej, nu är vi tillbaka på campingplatsen och kolla vad vi köpte. Rökt lax. Rökta räkor. Rökt makrill. Romsås. Potatis och grönsaker. Det här ska bli så sjukt gott. Vad säger du? Ja. Okej, det var ju normalt innan. Nu är det dags att testa det här chipset från Chili Klaus. Han är känd för sina starka chilis. Så jag vet inte om de här chipsen kommer faktiskt vara riktigt, riktigt starka. Eller bara så lite löjligt starka som du har från Estrella och OLV. Du har 2 olika smaker där. Kan du bara berätta vad skillnaden är på dem? Den ena heter Trinidad Scorpion. Och då är det styrkan med 4 Windforce. Den svarta heter Trinidad Scorpion Butch. Och den har 8 i styrka. Ja. Så, men du ska börja med den svagare, va? Jag börjar med den 4.
De är ju inte jättestarka. De bränner lite grann. Men... De var starka tyckte du eller? Lite. Testar vi den styrka 8. Hoppas på lite bättre resultat. Du är lite besviken på den första. Den var för svag tyckte du? Ja, det var en penafida tyck. Den luktar lite mer starkare. Var den starkare? Det är ju en viss hetta, men den är starkare. Men det är... Inte jättestark kanske? Jag förväntade mig nog lite mer hetta. Sen kommer det en viss, ett visst sting efter en stund. Men var de goda smakmässigt då? Ja, de var goda och det är dock kiss. Men du, Tindra, verkar plågas. Var det starkt eller?